Mitt första nyår i Sverige. Är det ditt allra första nyår i Sverige? Jag minns fortfarande väldigt tydligt mitt allra första nyår här i Sverige. Jag var osäker och ofta överväldigad. Många saker var nya för mig. Jag visste inte riktigt hur jag skulle bete mig rätt där. I mitt hemland är nyår verkligen helt annorlunda. I Sverige känns den här dagen mycket lugnare. Ibland känns allt till och med strikt. Idag pratar jag med er om det. Jag vill hjälpa er så att ni känner er trygga. Ni ska inte göra exakt samma misstag som jag. Samtidigt förklarar jag viktiga och svåra ord för er. Förklaringarna är mycket enkla och tydliga. Så lär ni er hur svenskar firar sitt nyår. Och ni lär er samtidigt också nya svenska ord. Att komma fram och den första kulturchocken. Den 31 december börjar mycket lugnt i Sverige. Jag vaknar och hör nästan ingenting. Ingen musik, inga höga röster. Gatorna är tomma. Många butiker är stängda. Jag tittar ut genom fönstret och tänker kort att det är en vanlig dag. Men det är nyårsafton. Det är mitt första nyår i Sverige. I mitt hemland är den här dagen helt annorlunda. Där börjar firandet redan på morgonen. Människor är ute. Musik spelas överallt. I Sverige syns inget av det. Denna tystnad gör mig nervös. Jag undrar om jag missar något. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag stannar hemma. Jag tänker mycket. Nu kommer ett viktigt ord. Ordet är årsskiftet. Årsskiftet är stunden då ett år slutar och ett nytt år börjar. För många människor i Sverige är årsskiftet inte en heldagsfest. Det är ett speciellt ögonblick. Men det kommer senare. På förmiddagen håller sig många lugna. De vilar. De förbereder sig inombords för kvällen. Vid lunchtid går jag kort ut. Jag ser andra människor. De verkar avslappnade. Ingen verkar ha bråttom. Det förvånar mig. Jag är osäker. Jag undrar om jag borde träffa vänner. Eller om det är oartigt. Många frågor snurrar i mitt huvud. På eftermiddagen förblir stämningen lugn. Men jag känner att något förändras. Det ligger spänning i luften. Människorna är hemma. De väntar. Det förstår jag först senare. I Sverige fokuserar mycket på kvällen, särskilt på natten. När det blir mörkt ändras allt. Gatorna fylls sakta. Människor samlas. Röster blir högre. Musik hörs. Dagens tystnad försvinner. Nu börjar det många väntar på. Festen startar sent. Det är typiskt. För mig är det nytt. I andra länder börjar allt tidigare. Här börjar allt på en gång. Strax före midnatt blir det mycket intensivt. Det smäller överallt. Himlen blir ljus. Människor skrattar. De kramar varandra. De ropar något till varandra. Årsskiftet är nu här. Denna stund är stark. Den är högljudd. Den är känslosam. Sedan fortsätter det. Många människor firar länge. Vissa till morgonen. Det visste jag inte första gången. Jag var trött. Jag var överraskad. Jag var inte förberedd. Idag vet jag bättre. Nyår i Sverige har 2 sidor. En lugn dag och en mycket högljudd natt. Om man vet det känner man sig tryggare. Man förstår människorna bättre. Man vet vad som väntar. Så blir årsskiftet inte stressigt. Utan spännande. Och speciellt. Förberedelse och felaktiga förväntningar. På kvällen mitt första nyår i Sverige märker jag att jag är dåligt förberedd. Dagen hade varit lugn. För lugn. Jag trodde att jag inte behövde något särskilt. Jag hade inget tydligt program. Jag hade inga klara planer. I mitt hemland bestämmer man ofta spontant. Man möter folk på gatan. Man följer bara med. I Sverige fungerar det inte alltid. Många har planerat flera dagar i förväg. De vet precis var de ska fira kvällen. Det visste jag inte då.
Nu kommer ett viktigt ord. Ordet är förberedelse. Förberedelse betyder att man tänker före och ordnar saker innan något börjar. Denna förberedelse är i Sverige mycket viktig, särskilt på nyårsafton. Många handlar redan i förväg. De tänker på mat, de tänker på dryck, de funderar på vilka de vill fira med. De bestämmer tidigt. Jag underskattade det. Tidigt på kvällen sitter jag hemma. Jag tittar på mobilen. Jag väntar på meddelanden. Inget kommer. Jag känner mig plötsligt ensam. Det var ingen skön känsla. Jag tänker att jag gjort något fel. Egentligen var jag bara inte förberedd. Många svenskar firar inte spontant. De bjuder in. Eller så blir de inbjudna. Utan inbjudan stannar man ofta hemma. Det är inte oartigt menat. Så är det bara. Det visste jag inte då. Jag går ändå ut. Jag tror att jag hittar sällskap någonstans. Gatorna är fulla av människor. Men alla verkar ha ett mål. Grupper går tillsammans. Vänner skrattar. Ingen väntar. Jag märker att förberedelse ger trygghet här. Den som är förberedd känner sig lugnare. Den som är förberedd vet var man hör hemma. Jag hade inte den känslan. Jag var osäker. Jag visste inte om jag störde. I mitt hemland är det annorlunda. Där är nyår öppet. Man börjar lätt ett samtal. I Sverige behöver man ofta en fast ram. Det är inte kyla. Det är struktur. Många utlänningar förstår det först senare. Förberedelse betyder också att ställa in sig mentalt. Många vill ha noll stress. De vill ha en tydlig ordning. Först träffas man, sedan firar man, sedan kommer midnatt, sedan festar man vidare. Den ordningen ger ro. Jag kände inte den ron. Jag var nervös. Idag gör jag annorlunda. Idag planerar jag nyår. Jag frågar tidigt. Jag tackar ja eller nej. Jag handlar i god tid. Jag vet var jag ska vara. Det minskar pressen. Det känns bra. Förberedelse är inget tvång. Förberedelse är ett stöd. Om du vet det undviker du frustration. Du känner dig inte utestängd. Du förstår varför folk inte hör av sig spontant. Du vet att det inte är personligt. Nyår i Sverige fungerar bättre med förberedelse. Om du accepterar det blir kvällen lugnare. Och du kan njuta av natten. Fyrverkerier och ansvar. När kvällen blir senare märker jag att stämningen ändras kraftigt. Gatorna är nu fulla. Överallt finns människor. Några skrattar högt. Andra bär på påsar. Jag hör redan de första smällarna. Det luktar rök. För mig är det nytt. I mitt hemland ordnar staden ofta ett stort fyrverkeri. I Sverige skjuter många sitt eget fyrverkeri. Nu kommer ett viktigt ord. Ordet är ansvar. Ansvar betyder att du tänker på ditt beteende och på andras säkerhet. Det här ansvaret är mycket viktigt på nyårsafton. Många har fyrverkerier med sig. De tror att de vet vad de gör. Eller de hoppas det åtminstone. Jag står vid kanten av gatan. Jag tittar på allt. Vissa tänder raketer mycket försiktigt. Andra verkar otåliga. Jag ser att det finns tydliga regler. Men alla följer dem inte. Det gör mig rädd. Jag känner mig osäker. Jag vet inte var jag ska stå. Jag undrar om det är farligt. Många utlänningar känner sig obekväma här. Man är inte van vid ljudnivån. Man känner inte rutinerna. I Sverige förväntar man sig att alla tar ansvar. Man passar på sig själv och på andra. Ingen förklarar det högt. Det förväntas bara. Jag lär mig det den hårda vägen. En raket flyger mycket nära mig. Jag blir rädd. Hjärtat slår fort. Jag går vidare. Jag söker en säker plats. Idag vet jag att detta är normalt. Man måste själv välja var man står. Man måste hålla avstånd själv. Ansvar betyder också att känna gränser. Att inte göra allt. Att inte stå överallt. Många svenskar är mycket fria den här kvällen. Men de tittar ändå på vissa saker. De vet när de måste vara försiktiga.
För mig var det ovant. I andra länder sköter staden ofta allt. Här är alla del av händelsen. Alla bär ansvar. Det kan kännas kaotiskt. Men det hör till kulturen. Efter 12 blir ljudet ännu högre. Himlen är full av ljus. Gatorna är fulla av människor. Ändå finns en sorts ordning. Folk ser efter varandra. Man hjälper om något händer. Jag ser människor som varnar andra. Jag ser hur någon drar tillbaka en vän. Dessa små ögonblick visar mig något viktigt. Frihet och ansvar hör ihop här. Idag vet jag hur jag ska bete mig. Jag är uppmärksam. Jag är lugn. Jag håller avstånd. Jag njuter av fyrverkeriet. Men jag förlorar mig inte i det. Om du förstår detta känner du dig tryggare. Du vet att du inte måste göra allt. Du får titta. Du får skydda dig. Ansvar betyder inte rädsla. Ansvar betyder medvetenhet. Och det gör nyår i Sverige intensivt, men också hanterbart. Midnatt och den viktigaste stunden. Strax före 12 ändras stämningen ännu en gång. Människorna tittar oftare på sina mobiler. Vissa räknar minuterna, andra står stilla. Jag känner att något viktigt händer nu. Alla väntar på samma ögonblick. I Sverige har 12-slaget på nyårsafton en särskild betydelse. Det är inte bara klockan 12. Det är övergången till ett nytt år. Ljuden blir högre. Spänningen stiger. Jag står tillsammans med andra människor. Några känner jag väl, andra knappt. Ändå känner vi oss förenade. Nu kommer ett viktigt ord. Ordet är skåla. Skåla betyder att människor slår ihop sina glas, ser varandra och önskar gott nytt år. Precis det sker vid 12-slaget. Klockan slår 12. Allt exploderar samtidigt. Fyrverkerier, bullret, ljuset, röster, folk ropar, folk skrattar. Folk kramar varandra. Jag håller ett glas i handen, jag skålar. Även med personer jag knappt känner. Det är normalt. I det ögonblicket är alla lika. Det gillar jag. I mitt hemland är 12-slaget också viktigt. Men där blir det ofta mer känslosamt. I Sverige känns allt kort men intensivt. Stunden är stark, men den varar inte länge. Efter skålen fortsätter många samtal snabbt. Vissa går ut, andra stannar inne. Jag blev överraskad. Jag trodde att stunden varade längre. Men i Sverige är den klar och direkt. En kort höjdpunkt. Sedan går livet vidare. Många dricker vidare. De skrattar. De pratar. Men utan stort drama. För mig var det ovant. Jag väntade mer patos. Fler stora ord. Istället hör jag enkla fraser. Gott nytt år. Allt gott. Hälsa. Det räcker. Idag förstår jag det bättre. Stunden räknas. Inte orden. Skålen förenar. Även utan långa tal. Jag iakttar människor. Många verkar nöjda. De behöver ingen stor scen. Årsskiftet har skett. Det räcker. Sedan fortsätter natten. Vissa dansar. Vissa sitter tillsammans. Andra tar en promenad. Gatorna är fulla. Överallt firas det vidare. Till sent på natten. Men den viktigaste stunden är förbi. Jag minns att jag då hade mycket energi. Jag ville mer. Mer känsla. Mer mening. Idag ser jag det annorlunda. Meningen ligger i det gemensamma ögonblicket. I skålen. I den korta ögonkontakten. I känslan att inte vara ensam. Om du vet det förstår du nyår i Sverige bättre. Du väntar ingen lång höjdpunkt. Du njuter av den enda stunden. Och sedan släpper du den. Det gör kvällen lugnare. Du är en del av allt. Utan press. Utan stora förväntningar. Så blir 12-slaget det är här. Kort. Starkt. Och förenande. Nyårslöften och ärliga samtal. Efter midnatt blir stämningen lugnare, men inte genast. Många människor stannar tillsammans. De sätter sig ner. De pratar. Musiken spelas tystare. Nu startar ofta andra samtal.
Samtal som är mer allvarliga. Jag sitter vid bordet med vänner. Glasen är halvfulla. Natten är lång. Någon talar om det nya året. Om önskningar. Om planer. Nu kommer ett viktigt ord. Ordet är nyårslöfte. Ett nyårslöfte är en plan eller ett mål för det nya året. Många människor i Sverige pratar på nyår om sina löften. Men de gör ingen stor show av det. Ingen skriker ut sina mål högt. Samtalen är lugna, ärliga. Vissa säger att de vill träna mer. Andra vill arbeta mindre. Några vill ha mer tid för sig själva. Jag lyssnar noga. I mitt hemland är sådana samtal ofta mycket känslosamma. Man lovar mycket. Man talar stort. I Sverige är det annorlunda. Människorna är försiktigare. De säger bara det de verkligen vill försöka. Det överraskar mig. Jag tycker om det. Det känns realistiskt. Människorna vet att löften är svåra. De vet att inte allt lyckas. Därför förblir de lugna. Ingen dömer den andra. Ingen skrattar. Det gillar jag. Jag märker att nyår här inte bara är fest. Det är också en stund för eftertanke. Många människor ser tillbaka. De talar om det gångna året. Om problem. Om framgångar. Dessa samtal kommer sent på natten. Inte i början. Först när oljudet avtar. Jag minns att jag då var mycket trött. Men jag ville lyssna. Jag ville förstå. Idag vet jag att dessa samtal är viktiga. De hör till nyårskvällen. Inte för alla, men för många. Löftet är inget löfte till andra. Det är något personligt. Något stilla. Vissa behåller det för sig själva. Andra delar det med en person. Inte mer. I Sverige räknas inte hur stort ett löfte låter. Det räknas om det är ärligt. Jag tycker det är typiskt svenskt. Jordnära. Realistiskt. I andra länder talar man ofta större. Här talar man mindre. Men kanske mer hållbart. Som utlänning måste man lära sig det. Man behöver inte hänga med. Man behöver inte bevisa något. Det räcker att lyssna. Det räcker att vara ärlig. Om du blir frågad kan du säga något. Eller låta bli. Båda är okej. Idag har jag själv löften. Men jag talar inte mycket om dem. Jag tänker hellre i lugn och ro. Det har jag lärt mig i Sverige. Nyår är inte bara oväsen. Det är också tystnad. Det är inte bara fest. Det är också eftertanke. Löftet är en del av det. Om du förstår det känner du dig bättre. Du pressar inte dig själv. Du vet att ärlighet är viktigare än stora ord. Så anpassar du dig. Och så blir nyår i Sverige inte bara högt, utan också personligt. Den 1 januari och vad som stannar kvar. Nästa morgon vaknar jag långsamt. Det är den 1 januari. Ute är det tyst, mycket tystare än i natt. Gatorna är tomma. Överallt ligger rester av fyrverkerier. Jag öppnar fönstret. Luften är kall. Mitt huvud är tungt. Men jag känner mig lugn. Nu kommer ett viktigt ord. Ordet är vanan. En vana är något man gör regelbundet eftersom man är van vid det. På nyårsdagen märker jag hur viktiga vanor är i Sverige. Många människor sover länge. De går upp sent, de dricker kaffe, de äter frukost långsamt. Ingen har stress, ingen har tider att passa. Denna dag är till för vila. Det var nytt för mig. I mitt hemland går livet fortare vidare. Här verkar allt medvetet långsammare. Jag går på promenad. Jag ser andra människor. De går lugnt. De talar lågmält. Några nickar mot varandra. Inte mer. Det räcker. Jag känner att 1 januari inte är en festdag. Den är en övergång. En dag mellan det gamla och det nya året. Många svenskar använder dagen för att samla sig. De städar. De skapar ordning i sitt hem. Ordning är del av många vanor. Också i huvudet. Jag minns mitt första nyår här. Jag var trött. Jag var full av intryck. Men jag var också nöjd. Jag hade lärt mig mycket. Inte bara om nyår, utan om människor, om rytm, om tystnad och buller. Vanorna hjälper med allt detta.
De ger struktur. De ger trygghet. Den 1 januari känns inte tom. Den känns klar. Jag ser familjer. Jag ser par. Jag ser människor ensamma. Alla verkar i balans. Ingen verkar missa något. Det tycker jag är fint. I andra länder är man ofta rädd för tomhet. Här accepteras den. Vanan att ta tid är stark. Som utlänning behöver man tid för att förstå det. I början tror man att det är tråkigt. Sen märker man att det är medvetet. Jag lär mig att respektera denna dag. Jag planerar inget stort. Jag förväntar mig inget. Jag låter dagen komma. Idag är det normalt för mig. Det är en del av min årsstart. Vanan hjälper mig med det. Den säger att inte varje dag måste vara spännande. Att ett nytt år inte måste börja högt. Det får börja stilla. Det passar Sverige bra. Om du firar nyår här, tänk också på nästa dag. Fyll den inte helt. Lämna utrymme. Gå långsamt. Lyssna. Observera, så förstår du mer. Inte bara kulturen, utan också dig själv. Nyår i Sverige slutar inte vid 12-slaget. Det slutar nästa morgon. Med lugn. Med klarhet. Och med vanor som består. Lycka till nästa år.